Ja, vad betyder ateljén för mig? En möjlighet att få träffa människor som jag annars aldrig hade träffat. Det är det framför allt. Och det är ju spännande. Jag är alltid på jakt efter ny input. Och här känns det som jag kan få det. Att vi i branschen, om man tar pensionsbranschen, har otroligt mycket att brottas med. Det är de insikter jag har fått hittills här. Det är stora utmaningar, jättestora utmaningar. Men det innebär ju också att vi vet om dem. Det är någonting som jag tar med mig härifrån. Vi vet vad som behöver göras. Och vi vet vad vi behöver använda de här massor med pengarna som vi förvaltar till. Och det är viktigt. Ja, men det är just transition. Det var ett nytt ord för mig här, men jag förstår ju vad det innebär. Det handlar ju om förstås att alla behöver dra nytta av den förändring och det samhälle vi lever i, men också inte hamna för långt på efterkälken. För förändringen går ganska fort nu, den går väldigt fort, och det kanske krävs att den går ännu snabbare framöver. Och då måste alla komma med på ett bra sätt. Och det är ju förstås superviktigt.